bra energi, får mig på jättebra humör. Det var bra, det var gamla pjäser som var mycket välkända också för mig från min ungdom, och så hade de ändå en sån här pjäs runt det. Så. Mun mielestä maailmanluokan taso on mahtavia esiintyjiä ja mieletön fiilis. Jag har varit i New York och sett samma, och den är helt konkurrenskraftig med föreställning New York. Föreställningen, alla skådespelare, så de sjunger och som de dansar och orkestern och allting. Jag är verkligen begeistrad. Fantastiskt, när alla tycker det här är guden, då alla blir 40 år yngre. All den här stämningen har varit så bra att jag bara gratulerar Svenska Teater för den här produktionen. Superbra, faktiskt alltså mycket bättre än vad jag förväntade mig. Och jag förväntar mig att det ska vara bra. Och få den här supermusikalen i den här lilla, lilla sal rätt, right in your face, det är fantastiskt. Det var jättesvårt att sitta på platsen för att foten började liksom vippa. Ja, musiken är hojpo, den är helt, helt super. Jag tyckte om den sista, vad var det där, Voulez-vous, det var helt sådär. Mun piti tehdä aika paljon töitä, että mä en niin kuin heti ekas numeras jo revinnyt itseäni penkistä yleensä ruvennut joraamaan. Joo, ihana musikaali. Ja elska Abbas musiikki. Jag måste säga, det är lite sådär hemlighet. Trots att jag är rockdiggare så har jag alltid älskat Abbas musik. Fantastiskt. Man blir på gott humör, man ska vilja själv vara med och hoppa. Först tänkte jag att när jag sjunger på svenska, hur många det känns i det var egentligen bra. Jag har sett den här föreställningen på flera andra teatrar och jag tycker att den här håller hög klass. Ja, det är tidlös, genialisk musik som står sig än i denna dag. Grattis Svenska Teatern! Jag har gråtit och jag har skrattat. Det är helt fan underbart! Jättefint! Mamma mia, mamma mia! Paras mamma mia koskaan. Paras mamma mia ever. Jag hade helt enkelt hade jag inte kunnat vänta mig att det skulle vara så här bra. Men det var helt super. I am more than satisfied. They're a wonderful cast and they just are having the best time ever. And there is not a moment of the show where they're not dancing their hearts out really. The cast are doing a great job and they are telling the story beautifully. The jokes are working, they're singing and they're dancing and it's full of energy, so I'm really proud of them. It's great. Jag har jättekul. Jag har inte sett den på väldigt länge faktiskt. Och framförallt inte på svenska. Och det här är en utmärkt produktion. Jag har jättekul, verkligen.